Min kanal. Idag kommer Nico och idag ska vi testa på USA-bordet. Chipotle. Inte lika samma som en Carolina Reaper. Nej. Köpa! Ah, shit, nu kom det ner med den jävla hamburgarjäveln. Eftersmaken. Väldigt. Vad bra fart det är kryddningen. Ja. Vill inte ha någon mer. Du får ta med om du vill. In i käften då, förbannat din jävla hamburgare. Fuck. Pambe, Nico. Pambe!